Jag skulle vara trött på att rewarda det, så bara, vi kör en annan istället. Ja, varför inte? Berätta igen på om. Ja, skriv ut! Förhandsgranskning, ja, skriv ut! Jävla skriva helvete! Skriv ut! Skriv ut! Helvete! Jävla skrivar... Vad fan är det för jävla fel på den här jävla skrivaren? Åh! Oh, galen på den! Skit! Jag pallar inte ha den här längre. Jag har tryckt på on. Sladden var i. Men det är typ tusende gången. Jag ska inte... Jag pallar inte. Vi måste köpa en ny. Jag orkar inte ha den här inne. Kan någon öppna fönstret? Jag vill... Den här ska ut. Den här ska ut ur kontoret. Helvete! Satan! Tord, öppna fönstret. Den här ska ut. Får man göra allting själv också? Jävla fucking skrivar helvete! Och fönstret!